tillbaka till unboxingbordet och ännu en låda. Så idag så ska vi unboxa ett gigantiskt paket. Och medan jag tar på den här tejpen så ska vi se, ska jag berätta om vad det här paketet innehåller eller typ. Och så det här paketet, har jag fått från Deltaco AB eller Deltaco eller Deltaco Europe eller vad nu vi kallar det. Så Deltaco är en av Sveriges och Nordens största försäljare av IT eller möss och tangentbord och sånt. Och det här var inte så bra känner jag. Och då har de skickat med det här paketet, riktigt schysst av dem. Och så jag ska se lite vad som döljer sig här. Okej, det här går inte så bra. Okej. Jag behöver en vassare kniv. Man kanske skulle behöva en kniv eller någonting. Ja, sista biten här. Okej, nu så. Woo! Okej. Okej, har vi någon grej. Ska vi se här. Massa luftpåsar. Massa luftpåsar här. Luftpåsar från Sealed Air Product. Väldigt trevligt. Min kameraman fick en liten luftpåse. Okej, vi försöker här. Okej. Låt oss spränga nu. Spräng! Okej. Hon går inte att spränga. Rickard Spräng Proof Award. Fan kul. Aj, boom, de gick tydligen att stänga. Okej. Då ska vi se. Första saken i paketet. Ska vi se vad som finns här i. Det kanske ni redan ser. Så har vi, kommer man ta pappret. Här har vi Deltaco MS någonting. Jag kommer inte ihåg vad den heter. Responsive Gaming Tactical Mouse. Den heter MS typ någonting. Osäker. Ska kolla upp det. Borde finnas på skärmen nu. Men ja. Så vi har en LED backlit. Det är coolt. Så här är lyser då. Vi har 600, 100, 1200, 1800 och 2400 dpi. Jag har 1,6 meter lång kabel, en ferrite core, osäker vad det är, och en guldplaterad USB-connector. Taktisk spelmus, följsambetyglad kabel, strukturerat gummigrepp. Så har vi då 8 GB acceleration, DPI switch, 124 grams weight, LED backlit och 5 buttons, alltså 1, 2, 3, 4, så kanske det, nej. 1, 2, 3, 4, 5 har ni. Ni har två. Men om man ser det, men jag har två mössor. Och nästa sak på listan har vi ännu en mus. MS någonting här också. Alltså, det här är MS 118, jag är osäker dock. Responsive Gaming Performance Mouse. Flexible Braided Cord, Comfort Grip. Och så har vi en DPI switch, 143 gram, 5 buttons och LED backlit. Ungefär samma sak som här. Lite storare, lite annan form på den. Om vi tar och jämför de här två. Den lite annan form på den. Inte jättestor skillnad, men lite annan. Och så är det annat. Den har annorlunda design också. Och den står till taket här. Så har vi samma här, DPI switch, 100, 800, 1200, 2000 och 2800. Spelmus för bra resultat. 1,4 meters hög lång kabel, lite kortare den här gången. Det verkar inte som det är guldplaterat, platerat. Next previous button, LED lighting. Så där har vi det. Coolt. Nästa sak på listan så har vi
headset. Här har vi ett headset då, då. Kanske ni ser. Deltaco HL68 står det här uppe i hörnet. Vi ska se om det står samma sak på de andra. Nej, det gör det inte. Så, problem solved. Okej, så börjar med utsidan här. Volume and media control on cable. Soft padded earcaps and headband. Retractable microphone. Där också. Så har vi 2,2 kilo omega någonting. 30 till 16 000 hertz. Och så måste sådana 301 gram. Så här ser det ut. Baksidan, ingenting. Här har ni en liten snabb titt av grejen. Har vi till baksidan här. Har vi USB stereo headset, extra basläge, volym och mediekontroll på kabeln, mjukt stoppande koppar för huvudbygel, utdragbar mikrofonarm. I princip samma sak som här fast på svenska. Så har vi då microphone and mute switch nummer 1 har vi där. Multidirectional switch for selection volume up down and next previous track. Tvåan, den här konstiga ringen på något sätt. Play pause button 3 där. Headphone mute button 4, bass boost och LED indicating power 6. Okej, okay. Så. Så har vi en demonstration av att pilar med på två håll, man kan gå in och ut. Så, lite coolt. Sen har vi sista saken i lådan. Vi har Deltacos. Någonting, det står inte vad, det står inte modellnumret på den här. Något tangentbord helt enkelt. TB118 står det på det. Här står det. Här, TB118. Så, vi behöver framsidan här. Ja, okej, okay, titta. Nu har vi min kameran har hittat som man. Den här heter MS775. Och den andra heter MS601. Den här röda då. Tack för det, kameran. Så, då har vi då en full overview. Nu ska jag faktiskt bort med den här lådan för det. Har vi då här, vi har anti-ghosting gaming keyboard. Ser inte ut att vara mekaniskt dock, men vi får se om det. Så har vi USB och PlayStation 2 och PS2. Scandinavian layout, det är alltid bra. Free support anti-ghosting gaming keyboard. Tangentbord för spel, anti-ghosting teknologi, enastående svarsfrekvens, har ni där. Har en, jag vet inte vad de här anti-ghosting keys har vi, de blåa, och speed shift keys har vi de här. Osäker på vad det gör, men ja. Specifications, connection, layout, key switch rubber, för det är inte mekaniska. Response rate, ni kan läsa det där om ni vill, men ingenting jag tänker. 594 gram har vi det där. Och det verkar som om det är allt TV-18 med Taco. Package contains keyboard och USB to PS2 adapter. Så yes, det var allt för min unboxing av episka saker från Deltaco. Tack igen så jättemycket, Deltaco, för att jag har fått chansen att få de här grejerna. Riktigt coolt. Unboxings på allt det här kommer snart, så se till att ni är prenumererade för det. Och så hoppas jag att vi ses nästa gång. Hej då!